tonar in ett par gemensamma andetag. Vi börjar med att andas in ett djupt andetag. Andas ut. Igen, andas in ett djupt andetag. Andas ut. Och andas in för att börja intoningen. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Fånga det andetaget, håll andan en liten stund. Andas ut. Kom loss med dina händer, låt dem segla ner på dina knän. Låt samtidigt tummen möta pekfinger, det vi kallar för gyanmudra. Vila ner dina händer på dina knän med handflatan uppåt eller neråt. Sitt en liten stund. Om du vill kan du ha filten kvar runt ryggslutet så att det blir kall. Kanske blir det varm, vad vet jag, i denna meditation som jag nu ska göra. Vi kommer att sitta med sittbenen förankrade där vi sitter. Ryggen rak, nacken sträckt, avslappnade axlar och skuldror. Kommer du att fläta samman dina fingrar med vänster lillfinger längst ner. I något som kallas för venuslåset. Sen kommer du att ha tummarna parallella. Och som kvinna har du vänster tumme närmast dig själv. I den här lilla mudran. Som man tvärtom, höger tumme närmast dig själv. Lyft upp händerna ovanför gässan så du passar in rakt ovanför gässan. Håller vi armarna där. Här sitter vi nu i denna ställning. Till en början andas långa djupa andetag. Sluter våra ögon. Det här är en meditation som sägs balansera hela ditt energisystem. Andas långa, djupa andetag. Ha ditt fokus i tredje öga. Andas in och ut genom näsan. Jag hälsar den ursprungliga kraften. Den kreativa, skapande kraften. Jag hälsar den. Allomslutande feminina kraften som finns i mig och som finns i allting. Det finns polariteter, manligt, kvinnligt. Det börjar kännas rejält. Armarna redan nu, så känns det som att du kan sitta till imorgon bitti. I kundalini yoga använder vi ofta ljud och vibrationer då de positivt påverkar oss. När vi chantar mantra som det heter sprider sig vibrationerna, träffar och stimulerar hypofysen och talkoskörteln som börjar utsöndra olika sekret som vidgar och påverkar ditt medvetande, lyfter dig. Sitta kvar i ställningen.
Är det jobbigt för dig att ha armarna här så kan du vila ner händerna på gässan och fortfarande kvar armarna ovanför huvudet. Vi kan också få kraft ifrån våran röst. Vi kommer nu att svara. Det här är ett mantra där hon sjunger. Vi svarar. Så du hör först mantrat, sen svarar vi likadant. Adi Shakti. Adi Shakti. Adi Shakti, namo namo, Sarv Shakti, Sarv Shakti, Sarv Shakti, namo namo, Pritam Bhagwati. Pritam Bhagwati, namo namo, Kundalini Mata Shakti, Kundalini Mata Shakti, namo namo. Vi tar nu med oss effekterna ut i vardagen där utanför. Vi avslutar med att tona ut. Vi tonar in i början, nu tonar vi ut. Vi rundar av passet. Vi för ihop handflatorna, gungorna mot varandra. Ovanför mig står texten på det vi kommer att sjunga nu. Liten trudelutt, Made a long time sunshine och så vidare. Handflatorna ihop, tummarna in mot bröstbenen. Vi sitter på en CD-skiva. Antingen så bara lyssnar du med eller så sjunger du med. Vilket du själv väljer. Vackra affirmation.
tackar dig själv för det eminenta arbetet den afton. Välkommen tillbaks upp. Tillbaks till salen igen.